62 08 ser ni figuren där, i är lika med f av x större r. Så den här grafen är i är lika med f av x. Så vi har a där, nu ska vi svara på de frågorna. Vilket värde har f av 4? F av 4, det betyder vår x är lika med 4. Så ska vi titta på x, så får vi det är 3. Okej, x är 4, och sen tittar vi på y-värde, där är 3. B, f av 2, så ska vi titta på x som är 2 igen, och det är 2 y-värde. C, vi ska göra här, C, vilket x ger f av x är lika med 4, så f av x är lika med 4. Vad blir x då? Det betyder i är lika med 4. Så om vi tittar på i där, så, och sen tittar vi x är lika med 6. D, vilket x ger f av x är lika med 1. Alltså i är lika med 1. Så har vi x är lika med i är lika med 1. Där. Den punkten, bara den punkten nu då, så har vi x är lika med 0. Så. Därför att vi måste titta på röda linjen hela tiden. Okej. Okay.